Hamsten här. Det är dags för ännu en videorecension och den här gången är inget mindre än Tekken som vi ska ta oss an. Tekken Tag Tournament 2 är den senaste delen i serien och ja, Tekken är fortfarande vad de alltid har varit. Fightning för de inbitna fansen som är riktigt knepiga mästare och helt enkelt väldigt belönande när du väl kommer dit. Men vägen kan vara alldeles för brant om du inte är van vid serien. Fight! Det är inte så mycket att tala om till story, men träningsläget har den här gången fått agera lite mer storymättande. Du får här följa uppbyggnaden utav Combot som helt enkelt ska lära sig hur man slåss. Och det här går igenom på ett väldigt lättillgängligt sätt och går igenom steg för steg det som gör Tekken unikt och hur det själva stridssystemet fungerar. Det här fungerar väldigt bra för att lära sig grunderna och man får se en hel del små lustiga sekvenser emellanåt. Men när du har tagit igenom det här, hur mycket det här träningsläget än är genomarbetat, så kommer det sluta med att du får ta en karaktär och sätta dig ner och lära dig dess move list för att verkligen kunna bemästra spelet. Great. Tekken handlar fortfarande om att lyckas få upp motståndaren i luften och kunna utdela så mycket stryk som möjligt innan motståndaren landar, och detta är långt ifrån enkelt att utföra och kräver en hel del övning innan de sitter i skarpt läge. Att med hjälp av det nya träningsläget försöka göra det lättare för nybörjare att komma in i serien är beundransvärt, men i ärlighetens namn är Tekken alldeles för svårt för nybörjare som bara vill spela några snabbare rundor med vänner. För de som verkligen vill dedikera sig och lära sig allt med spelet är det irrelevant vilka träningslägen som finns, för de kommer snart att lära sig allt genom blod, svett och tårar och helt enkelt bara slita för det. Jag ser dock inget negativt att man försöker få in nya spelare, men det skulle krävas någonting mer karaktärsspecifikt för att träningen verkligen skulle ge effekt. Som vanligt finns det ett arkadläge för den som antingen vill låsa upp de snygga slutsekvenserna som varje karaktär har, eller helt enkelt inte känner sig redo att tackla världen i spelet online-läge. Och med tanke på hur många karaktärer som finns är jag imponerad över att alla karaktärer har en egen förenderad slutsekvens. Men som i många andra beat-em-up där man har flera karaktärer är det bara den karaktär som ger sista slaget på slutbossen som får se sin film. Och jag tycker det är ganska snålt, men det är knappast unikt för Tekken Tag Tournament 2. Jag skulle kunna säga det ena och andra om grafiken, men ni ser ganska själva att det ser bra ut. Miljön och kombatanterna påverkar varandra och de klassiska Tekken-effekterna vi träffar är kvar, så man får tydlig feedback på allt man gör. Rösterna är som det brukar vara i fighters, det vill säga småleliga men samtidigt charmiga och beroende på humör man är på helt enkelt. Menar, är man lite mer grinig så kan de här irriterande rösterna helt klart vara ganska negativt, men generellt sett så stör det inte så jättemycket och det går ju aldrig att trycka förbi, som alltid. Musiken passar väldigt väl men är ingenting som sticker ut på något extra sätt. Men den är varierande och det allt går från liksom poprock till lite mer ja, afrikanska trummor och allt åt det hållet. Det blandar och frisk. Tekken har tappat fäste med senare delar i serien, men i och med Tekken Tag Tournament 2 har de återigen lagt fokus på striderna istället för en single player-kampanj som ingen vill ha. Eller olika minispel som är roliga i max 10 minuter. Det kan troligtvis vara det bästa Tekken som jag spelat sedan Tekken 3. Men den tappar några poäng på att det är så pass obarmhärtigt mot nybörjare. Men är du en van Tekken-spelare kommer du att få precis vad du är ute efter. Tekken är helt enkelt, det är beat'em up för den som verkligen vill lägga ner tid och energi på att faktiskt bemästra. För det är svårt, men det är belönande, men det är svårt. Så är du en van fighter, kör på! Är du en nybörjare som är ute efter en ny beat'em up-serie? Helt klart värt att prova fortfarande, men var beredd på en lång uppförsbacke innan du får någon utdelning.